45 sekunder. Startbilen går om 30. Femton. Startbilen rullar, vilket innebär att vi har klart för start. Lopp fyra, andra avdelningen på V5, första avdelningen på V4. Och vi har nu de åtta ekipagen med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet. Snabb ut 3 Jata Sandy, Frida Sandberg. Snabb ut även 4 Explosive Girl Gunnel Fredriksson. Ledare in i första sväng nummer 4 Explosive Girl Gunnel Fredriksson. Hängande ut i tredje spår nummer 8 Top Gun Lars Marklund, som nu får sig ner som första häst i andra spår. Andra par utvändigt till 2 Muscle Matters Oscar Florhed. Tredje utvändigt loppets favorit nummer 9 Bosse Bi Jenny Engfors. Under tiden är Explosive Girl på väg upp till passering 500 meter, något som avverkas på 1.18,4. Muscle Matters tar sats från andra utvändigt och går upp som första häst i andra spår. Ryggledaren har vi alltså nummer 3 Iatas Sandy, tredje invändigt 1 Yuri Stream Per Gustafsson, fjärde invändigt nummer 5 Diadora Drive. Så tar Jenny Engfors ett initiativ från tredje utvändigt och flyttar fram Bosse Bi. Vi har galopp på nummer 2 Muscle Matters. Med 1100 meter kvar till mål i ledningen alltså nummer 4 Explosive Girl. Kryper ner där bakom gör nummer 9 Bosse Bi. 1000 meter avverkades på 1.19,2. På väg ut på sista varvet i ledningen Explosive Girl Gunnel Fredriksson. Ryggledaren nummer 9 Bosse Bi Jenny Engfors. Första häst i andra spår, nummer 8, Top Gun. Nej, han går ner som tredje häst på innern. Ställer första häst i andra spår, nummer 7, Galak Beiji, Tommy Happio. Fältet har 700 meter kvar till mål i ledningen alltså. Nummer 4, Explosive Girl. Smyger med det bakom, gör loppets favorit Bosse Bi. Jenny Engfors viker ut Bosse Bi och attackerar mot ledningen. Gott gående som trea, nummer 7, Galak Beiji. In i sista sväng. Fortfarande håller nummer 4, Explosive Girl, ledningen. Bosse Bi pressar hårt utvändigt. Galak Beiji närmar sig något bakifrån. Explosive Girl kontrar och har halva längdens grepp på väg in på upploppet. Galopp på tredje hästen Galak Beiji in på upploppet. En längdsledning för Explosive Girl före loppets favorit Bosse Bi. Bosse Bi närmar sig på rakan. Avståndet krymper. Kort bit kvar till mål. Sida vid sida Explosive Girl Bosse Bi. Grepp i andra spår. Bosse Bi nummer 9 Jenny Engfors.
Segraren är klar i lopp 4, andra avdelningen på V5, första avdelningen på V4. Och segrade, det gjorde nummer 9, Bosse Bi. Bosse Bi är uppfödd av Linda Pedersen ifrån Lammhult. Ägare det gör Anneli Mörk Lundberg och Sigvard Mörk. Tränare gör Bodens Hanna Olofsson, i sulken Jenny Engfors. Segertiden på Bosse Bi 18,1. Och i det här loppet är det hederspris till segrande hästs ägare. Så har Jenny Engfors fått hederspriserna. Vi säger segerdefilering, vinnare lopp 4, nummer 9, Bosse Bi, Jenny Engfors.